På ett jobb då, förra veckan. Tömde en trekammarbrunn och så. Så kom grabben i huset fram till mig och så sa han: du, hur känns det att vara en skitgubbe? Ja du, sa jag, är din skit. Det tycker jag var bra sagt. Det är något med fettet. Och kan du tänka dig, sen åker fettet, det där jävla fettet då som stinks så jävligt. Sen åkte ner till Norrköping. Och vet du vad det blir av det? Läppstift. Så kärringar, Eva kärringar sett på läppar här. Det är som jag har varit nere i och här luktar satan. Jag har sett kärringar på läppar sen. Hörru, tänk på det nästa gång, vet du. Nästa gång du sett på din läppstift, då är det Lennarts fettavskiljare, vet du, som du har på läpparna.